Ingenting är varmt här. Nu får du vara lite kar här. Det drar också. Vad ska jag göra? Vad är det? Vad fan vill du? Det är saken funkar inte här. Det drar. Vad då för någonting? Det drar. Va? Det drar. Åh, fan! Jävla hela jävla. Kom då. Du bara håller på du med datan. Jag vill ha en kar i huset. Jag fryser liksom. Jag flyttar på dig då, äggdora. Ska du inte börja med spisen, Bubbi? Det är för fan ingen idé! När du klagar på att det drar hela jävla tiden. Måste ju börja med fixa draget i sådana fall. Men det här är ju min madrass. Jaha, och... Jag känner igen fläck.